complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. Love me, for my darling, I love you, and I always will. Jag förstod ju när jag åtog mig det här programledaruppdraget att jag skulle få skämmas av den ena eller andra anledningen. Och det här är alltså redaktionens eget lilla påfund att de skulle kasta in det här i programmet. Det är inte mitt fel, det är redaktionens fel och framförallt är det Kjell Lönnås fel. För det var han som i Café Sundsvall plötsligt lurade mig upp på scen, stack fram mikrofonen och sa i direktsändningen att nu ska du sjunga Love Me Tender. Jag vet inte vad jag gjorde men jag sjöng inte Love Me Tender. Nu så kommer en annan mycket skicklig musikant, ungefär i samma klass, en trumpetande trumpetare. Ja, det är tur att man inte är ensam om att ta den där gåvan, den musikaliska gåvan. Vi lämnar nu den musikaliska avdelningen. Jag tror att väldigt många av er är tacksamma för det. Vi ska över till något helt annat, nämligen till en mycket duktig brevbärare. Det är bara det att han har massor av otur. Otroligt att så mycket kan gå fel. Det var som Rolle Stolt som Tumba en gång i tiden, att han kan bara göra tre fel av ett möjligt. Men som ni såg så kunde den här lille grabben också hitta på en hel del. Nu ska vi tillbaka ett par månader i tiden. Vi ska tillbaka till midsommarfirandet. Har ni förresten tänkt på att de flesta barn är födda i mars månad? Vad har det med midsommar att göra kanske ni tänker? Jo, det är en hel del. Räkna 9 månader tillbaka från mars så hamnar ni på midsommaren. Det är alltså då de flesta barn kommer till. Men det gäller ju att få upp den också. Ja, midsommarstången alltså.